kräver så mycket mer än vad typ folk i USA och Sverige och andra länder gör. De typ överarbetar. Du bara kör sin takt om man vill. Ja. Det var ju någon som tog livet av sig för inte så länge sedan och fick massa skadestånd för mig när jag fick det. Okay. Att han jobbade så mycket timmar. Nu fick de någon dag.